för några dagar sedan så var det en kille som jag följer på Twitter som skrev strängt: frikyrkan måste göra upp med vidskepelsen nu. Så länkar han till en artikel i Dagen på nätet som skrev om hur en urflippad församling hade ägnat sig åt urflippad exorcism. Och hade involverat massa konstiga ritualer och hon hade fått brännskador och ja, blivit utsatt för övergrepp helt enkelt. Och blivit förstås både fysiskt och psykiskt skadad av det. Och då menar alltså den här mannen då att det här liksom att lösningen är att göra sig av med vidskepelsen, som man menar är väldigt utbredd inom frikyrkan. Och då kommenterar jag tillbaka. Jag undrar vad han menade med vidskepelse. Jag sa att det där är ju helt förfärligt och det bygger ju på brist på kärlek och förstånd förstås. Men det är ett väldigt stort problem om kyrkan förnekar onda andars existens. Därför då kan vi inte hjälpa människor som är plågade av onda andar. Och sen hade vi en diskussion, han och jag. För han ja, tyckte att ja, det här med liksom karismatiker som menar sig driva ut demoner, det är väldigt ofta att de inte har kunskap om psykiska sjukdomar, att ofta så rör det sig om inget annat än det och sådär. Och det fick mig att tänka vidare på det här att det är inte alls kontroversiellt att säga att man tror att det finns en gud i Sverige. Men det är väldigt kontroversiellt att säga att man tror att det finns onda andar. Men Jesus drev ut onda andar och han uppmanar sina lärjungar till att driva ut onda andar och ge hans lärjungar. Och det är en del av att sprida Guds rike, för det är att sprida frid. Det är att sprida frihet, det är att tala liv in i det som är skadat och sjukt. Och vi lever i en kultur som säger att synd inte finns, att onda andar inte finns. Och det blir fel, för det går inte att lösa problemen genom att förneka. Så John Wimber har gett en väldigt sund syn på det här med befrielsetjänsten, att driva ut onda andar, tycker jag. Så i hans bok Helandets kraft så skriver han om både helande av kroppen, helande av själen och helande av anden, och med det menar han helande från demonisering. Han skriver om Judy som var 28 år och gift med en missionär från Europa. Tillsammans med sin man hade hon just kommit hem från Kalifornien. Strax efter att de anlänt klagade hon inför sin make över att hon såg märkliga och förvridna ansikten i sitt eget ansikte när hon tittade ut genom fönstret på kvällarna. Hon berättade också att hon hade gastkramande drömmar. Och det var något som började i Frankrike sedan hon bett för en man som påstår sig ha demoniska problem. Hon känner sig förvirrad och uppskrämd av de märkliga ansikten och mardrömmarna. Judy, och det är alltså ett fingerat namn, hade också andra psykiska problem som hon hade kämpat med hela livet. Så länge hon minns hade hon till exempel blivit förälskad i gifta män och fantiserat om att ha samlag med dem, men aldrig verkställt fantasierna. Judys familjebakgrund hjälper till att förklara varför hon hade de här upplevelserna. För båda hennes föräldrar hade haft med det okkult att göra. De gifte sig i en spiritualistkyrka. De skildes när Judy var en liten flicka. Hon hade blivit uppfostrad av sin mor. Judy hade aldrig själv engagerat sig i det okkulta. Och hon påstår att hon varit kristen ända sedan hon var 4 år. Hon hade gift sig med en helöverlåten kristen. Men ändå hade hon, så långt hon kunde minnas, kämpa med orena tankar. Och nu plågades hon av dessa märkliga förvridna syner och drömmar.
Strax efter att Judy kommit tillbaka till Kalifornien var hon med på ett böngruppsmöte som leddes av Blaine och Becky Cook. Hoppsan. Under mötet betedde sig Judy väldigt besynnerligt. Utan synbar orsak så skrek hon till, föll i golvet och började kräla omkring. Hon hade aldrig uppträtt så förut. När Becky Cook kom fram för att hjälpa Judy så var det något inom henne som sa: "Jag hatar dig." Orden som Judy uttalade verkar knappast vara hennes egna. Det var inte alls hennes normala sätt att tala, förstås. Judy sa senare att hon kände sig som en åskådare när hon upplevde det här. Som hon inte kunde styra det som höll på att hända. Blaine hjälpte sedan Judy på benen och började leda henne till ett annat rum där ett team skulle be för henne. På vägen dit slog Judy till Blaine över munnen. Och vid det laget så misstänkte han att Judy stod under inflytande av en demon, så därför beställde han andra att sluta upp med sina häftiga angrepp. Efter bönestunden identifierade Blaine och teamet demoner som fick Judy att känna sig trotsig, omoraliskt förargad och rädd. Blaine la handen på henne och sa: "Ni trotsets, äktenskapsbrottets, ilskans och fruktansdemoner, försvinn från detta Guds barn." Medan Blaine bad föll Judy till golvet och hon fick omedelbar och dramatisk befrielse från sina problem med demoner. Och sedan dess har hon inte haft några problem med vanemässiga sexuella fantasier, demoniska drömmar eller massivande andar i sitt ansikte. Under en kort period fortsatte hon ha problem med ilska, men det problemet försvann efter han som hon träffade Blaine för själavård och bön. Hon träffade också en liten grupp andra kristna och fick där uppmuntrande undervisning. Hon upplevde också påtagliga förbättringar i sin förmåga att relatera till andra. Och idag är Judy tillbaka i Europa och tjänar Herren som missionär. Och sen beskriver John hur vår världsbild, vår världsåskådning i västvärlden har exkluderat demoners existens. Och vi har gått från att nästan ha förklarat allt som sker genom att hänvisa till demoner till att inte förklara något som sker genom att hänvisa till demoner. Inget av det är bibliskt, utan Bibeln säger att det finns sjukdomar, det finns andra sorts problem som orsakas av en ande, det finns problem som inte orsakas av dem. Men när det orsakas av en ande så ska man uttala Jesu namn och ta auktoritet och driva ut. Han går igenom vad Bibeln säger om andlig krigsföring, att det är en viktig del av att sprida Guds rike. Helt enkelt. Sen i slutet av boken så skriver han hur man gör detta rent praktiskt. Ska man be för demoniserade så bör man helst göra det i en rum. Det kan kräva timmar av bön och flera uppföljningstillfällen om man vill driva ut demoner ur svårt demoniserade människor. Bön för svårt demoniserade sker bäst i team på 2-5 personer. Det måste finnas en klart uttalad ledare som får hjälp i bön och en del råd från de andra. Jag brukar placera människor på båda sidor om den demoniserade personen och säger åt dem att be. Ibland händer det att jag ber någon anteckna vad som händer, skriva upp demonernas funktioner och inbördes förhållande. På så vis kan vi längre fram lättare bedöma om alla demoner har försvunnit eller inte. Vid en lång bönestund så tycker jag att det är bra att låta teammedlemmarna byta arbetsuppgifter för att bättre kunna koncentrera sig. Ofta kan kristna inte skilja på psykiska störningar och svår demonisering. Jag kallar aldrig något för en demon förrän jag verkligen har talat med demonen. Det finns flera kriterier jag använder för att bedöma om det är en demon jag talar med. Demoniserade personer genomgår till exempel stora personlighetsförändringar när demonen talar genom dem. Se till exempel Markus kapitel 5. Det syns också i ögonen på dem att de är som en demon. Ögonen kan rulla eller fladdra, hela pupillen och irisen kan försvinna så att bara ögonvitan syns. Ibland rör sig ögonen oberoende av varandra eller blir stela och beslöjade. De blir också så uppspärrade att pupillen blir det enda som syns. Det finns andra vanliga fysiska yttringar som tyder på att det är frågan om en demon. Jag har sett näsborrar vidgas, läppar snörpas ihop, tänder skenbart växa, även om de egentligen inte gjorde det. Halsen vidgas och kroppen svullnar. Jag har sett människor ramla i golvet och slingra sig och väsa som ormar. Jag har hört alla möjliga djurläten, skällande, råmande och rytande. Råmande, det gick också. Jag har bevittnat hur människor har avsöndrat illaluktande vätskor ur nästan alla öppningar på kroppen. Och många av de här yttringarna förekommer bara hos väldigt svårt demoniserade.
Men när de förekommer är det inte tu tal om att det rör sig om en demon. Och John Wimber skiljer ju, som vi vet, på lättare och svårare demonisering. Han gillar inte att tala om besättelse, att folk är besatta. Fast folk missuppfattar det, och då tänker man på riktigt svår demonisering, medan det kan finnas mycket lättare varianter. När jag vet att jag har med en demon att göra så vinner jag dess uppmärksamhet genom att titta rakt in i den demoniserades ögon och säga "titta på mig". Sedan befaller jag demonerna att säga vad de heter. Se återigen Markus 5. I Jesu namn befaller jag dig andra att säga vad du heter, säger jag. Onda andar vill inte säga vad de heter, eftersom deras namn ibland avslöjar vad de gör med människor. De svarar: varför måste jag säga vad jag heter? Eller: jag vill inte säga vad jag heter. Eller: jag heter inget. De hittar på vad som helst för att inte säga vilka de är. Och när de börjar tala så säger jag: sluta upp med det där. Nu är det du som säger vad du heter. Bara ett varningens ord i det sammanhanget. Jag befaller demonerna att säga sitt namn bara när någon har tappat kontrollen. Och det tycks tydligt att den onda ande talar genom den person jag ber för. Aldrig någonsin uppmuntrar jag den jag ber för att lämna över kontrollen till den onda ande. När någon säger ett namn så brukar det vara på ett språk som jag inte förstår. En sa till exempel nyligen att han hette Kimoto. Då frågade jag vad det betydde. Han satte sig på tvären men sa till slut smärta. Och det lät rimligt. Jag bad just för en man som hade ont i nacken och huvudet. Genast befallde jag demonen att försvinna. I Jesu namn befallde jag dig att försvinna från den här personen. Och mannen blev helad. Ibland ber jag en demon om fler detaljer om vad den gör. Säger de till exempel att den heter Frukten, kanske jag frågar: vad gör den här personen rädd för? Och när jag sedan längre fram frågar personen om just den sortens frukten var något han lidit av, brukar han eller hon svara att det varit ett av de största hindren i kristenlivet. Demonerna tycker om att prata för jag ska glömma bort att driva ut dem. Jag svarar alltid med att tysta ner dem. Se Markus 1:34. Ibland försöker de resonera med mig och föreslår att vi ska göra på det ena eller andra sättet. Men då säger jag: tig, jag resonerar inte med dig. Du ska ut. De kan vara mycket religiösa och andliga. De kan till exempel profetera, tala i tungor och till och med citera bibelord. De diskuterar, ibland på ett riktigt övertygande sätt. De låtsas att de inte är demoner. Ibland ropar de för att få uppmärksamhet. Men i samtliga fall tystar jag ner dem och driver ut dem. För det mesta är de demoniserade inte medvetna om att de drivs av demoner förrän jag ber tillsammans med dem. Då verkar de bli rädda, och demonerna brukar hota dem: när jag blir ensam med dig ska jag döda dig. När jag misstänker att något sånt är i görningen så tystar jag ner demonerna och ser till att jag får kontakt med den jag ber för. När jag säkert vet att jag pratar med personen och inte med demonen så förklarar jag att han inte har något av frukt eftersom Kristus är starkare än alla demoner. Sedan ber jag honom så gott han kan samarbeta med Jesus när demonerna ska ut. Demonutdrivning är ett slags kraftmätning där Satans rike fördrivs av Guds rike. Och det är aldrig lätt. Det är ett trosprov som kräver koncentration, uthållighet och Guds smörjelse. Utredningen sker genom att man ber demonerna försvinna. Jag befaller dig i Jesu namn att komma ut. Men det är ingen automatisk formel som alltid får demonerna att ge sig iväg. Jesus antyder att en del demoner är svårare att driva ut än andra i Markus 9. De kräver större tro och mer bön. När de onda andarna lämnar kroppen är de ofta förknippade med någon reaktion hos en svårt demoniserad person. Han kanske faller omkull, skriker, jämmer sig, en kraftig utandning eller luktar illa. Och sen blir det ovanligt lugnt, ser Markus 9:26. Men ibland händer det att jag inte säkert vet om demonerna har försvunnit. Det är många knep och gömmer sig för jag ska tro att de har gett sig iväg. Bara för någon slår som kul och skrik betyder till exempel inte att andarna har gett sig iväg. Jag brukar falla på knä till personen i ögonen och sen säga: finns det någon ande kvar befaller jag dig att ge dig till känna. Då och då stöter jag på en envis demon som inte bryr sig om mina befallningar. I sådana fall kan det vara bra att bara gå åt sidan och säga: Jesus, här är en demon från helvetet som står emot dig och din församling. Du får ta hand om honom. Och då börjar demonen skrika som han är rädd för Jesus och den heliga ande. Sedan jag drivit ut demoner har jag som mål att personen det gäller ska bli fullkomligt återupprättad så att demonerna inte kommer tillbaka. Se Matteus 12, 43-45.
Bara Jesus kan fylla tomrummet efter andra som farit ut. Därför frågar jag ut personen för att säkert veta att han har en riktig förhållande till Kristus. Har han inte det förkunnar evangelium och uppmanar dem att be tillsammans med mig och ta emot Kristus. För det mesta måste jag låta personen be efter mig och avsäga sig det okulta eller andra spiritualistiska sammanhang. I många fall behövs det också ett inre helande och ett nej till synden. Sedan be att en helig ande ska komma och fylla honom till bredd. Och det som gjorde John Wimber lite kontroversiell, som vi har märkt det jag läst, det är att han sa att kristna kan vara demoniserade. Och det fanns och till viss mån finns en bred uppfattning inom vissa kyrkor att så är det inte fallet. En kristen kan omöjligt ha en demon. Och det är ju obibliskt, för det står ju inte i Bibeln att kristna kan inte ha demon. Och Carol Wimber, Johns fru, skrev på ganska träffande sätt i sin biografi över John. Att från början trodde egentligen inte vi heller att kristna kunde ha demoner. Men när de dök upp så drev vi ut dem. Utan att kolla på dopcertifikaten. Liksom. Det som står i Bibeln, det är att Kristus bor i oss. Inget mörker finns i honom. Och då är det många som drar en logisk slutledning. Liksom. När den heliga ande har fyllt oss, hur kan det då finnas plats för en ond ande? Liksom? Mm. Det är liksom, Jesus kan inte finnas där tillsammans med djävulen. Utan det är liksom antingen eller. Men det är ganska problematiskt resonemang. För med exakt samma resonemang måste man därmed säga att en kristen är syndfri. Eftersom Jesus bor i oss och inget mörker finns i honom, ingen synd finns i honom. Och om vi till 100% är fyllda med Jesus, om vi är total överlåtna till Jesus, då kommer vi inte synda och då kommer vi inte vara demoniserade. Men i den fallna värld vi är så är det tyvärr inte alltid så. Utan vi brottas med synd och vi frässas av demoner. Men vi har fått auktoritet av Jesus att driva ut dem igen. Så jag ska avsluta med att läsa ur Johns andra bok, Övernaturligt. Ett annat exempel. Jag vaknade en natt 1978 av att telefonen ringde. Jag hörde en förtvivlad röst i luren. Var snäll och kom och hjälp med Linda. Det var en ung man som ropade ut sin nöd. Han fortsatte med att förklara att hans kamrat Melinda, och det namnet är också fingerat, befann sig i en liten lastbil på en åker inte så långt borta. Hon var 18 år, vägde 50 kilo och kastade sig så våldsamt hit och dit att hela bilen var i gungning. Hon gav ifrån sig märkliga ljud som inte kunde frambringas av hennes vanliga röst. Hon morrade som ett djur. Det var en demon jag skulle få göra med. Tidigare hade jag trott att det fanns demoner och hade antagligen till och med träffat på en del utan att veta om det. Men det här var första gången jag träffade en som öppet gav prov på alla sina onda, lögnaktiga och vidriga gärningar genom en annan människa. När jag kom fram till bensinstationen där vi skulle träffas så stod mannen med mig till lastbilen. Flickan, eller snarare något inne i flickan, började tala. Jag känner dig, var de första orden som slog emot mig. De uttalades med en hes och kuslig stämma. Och du vet inte vad du gett dig in på, sa rösten. Och det stämmer, tänkte jag för mig själv. Sedan sa demonen genom Melinda, du kan inte göra ett dugg med henne, hon är min. Där tar du miste, tänkte jag. Och därefter började 10 timmars andlig kamp. När jag ropade till himlens makter och bad dem besegra Satan. Under tiden fick jag stå ut med hemska lukter, rullande ögon, häftiga svettningsanfall och hädelse. Och samtidigt utvecklade Melinda en vild kroppslig aktivitet som fordrade mer styrka än en späd liten flicka någonsin kan åstadkomma i egen kraft. Jag blev bestört och mycket rädd, men jag vägrade ge slaget förlorat. Till slut tror jag att demonen får ut därför att jag tröttar ut honom. Det berodde i varje fall inte på min skicklighet i att driva ut demoner. Och sedan dess har jag lärt mig mycket om den här sortens kamp. Hade jag vetat vad jag vet nu är jag övertygad om att den där episoden inte tagit mer än en timme. Så. Och som sagt, alltså när man diskuterar detta blir det väldigt lätt fokus på det onda, på det mörka. Men det handlar om att sprida frid, att sprida ljus och liv.
Men vi kan inte förneka det ondas existens. Utan vi ska besegra det. Som Paulus säger i Romarbrevet 12:21. Låt er inte besegras av det onda, men besegra det onda med det goda. Så det är det handlar om. Och det ingår i väckelsen, förstås. Mm. Att Guds rike bryter fram och krossar djävulens rike. Och vi är kallade till att befria de bundna. Så, nu tar vi och ber. Det kan jag.